7 månader om året tillbringar de utomlands. 24 timmar om dygnet är de tillsammans. I vår porträttserie träffar vi ikväll Anna Nettolid och Jimmy Andersson. Ett par som allt som oftast hänger i luften. Det är gymnastiken som har präglat större delen av deras liv. Och det var också via den som de träffades, Jimmy och Anna. Men nu är det luftakrobatik som gäller. Ett yrke som tagit dem från Skåne till platser runt hela världen. Luftakrobatik är ju väldigt speciellt för att det blir en annan dimension när man går upp i luften och inte bara jobbar på marken. Det är ju väldigt visuellt och det är ju en fördel också för vi uppträder ju runt om hela världen så att alla förstår ju vad vi gör oavsett om halva publiken inte förstår engelska eller så. Så att det är väldigt speciellt på det sättet att man kan beröra alla människor runt om på jorden. Men samtidigt är det ett slitsamt yrke, för bakom rökridåerna, bakom allt glitter och smink, tar kroppen faktiskt en hel del stryk. Man får mycket blåmärke och förslitningsskador och ja, det är jobbigt för handleder och axlar. Så att man får liksom både träna på trick och nya grejer, men samtidigt så får man försöka ta hand om kroppen lite själv och ja, ta vara på sig så man inte går sönder helt. Och att jobba med den man är gift med är inte alltid det lättaste. Varje timme om dygnet ses de och på resorna ska de dessutom ofta trycka in sig båda två på en hytt på knappa 9 kvadratmeter. Det är intensivt men det är härligt och vi försöker hela tiden ha kul tillsammans och ja, se på livet positivt. Så. Det gäller ju att vi inte brakar precis innan det kom. Men nej, det går jättebra. Och sen så får man ju försöka dela på privatlivet så inte bara prata show hela tiden. Utan någon gång får man prata annat.